Den här föreläsningen handlar om att bestämma räta linjens ekvation algebraiskt. Föreläsningens mål är att kunna bestämma m-värdet då k-värdet samt en punkt på linjen är känd algebraiskt, samt att kunna bestämma linjens ekvation då två punkter på linjen är kända algebraiskt. Vi har tidigare hela tiden haft en grafisk tolkning med av den räta linjens ekvation. Det är viktigt att man aldrig glömmer bort den. Och om ni inte är säkra på den så är det viktigt att ni övar mycket eftersom det förekommer i många delar av matte 2. Utöver den del som bara rör just räta linjer i sig själv så finns även linjära ekvationssystem och linjär regression. Så det gäller att arbeta upp bra koll på linjer. Nu ska vi dock lämna den grafiska tolkningen i denna föreläsning och lära oss att hantera linjer rent algebraiskt. Det är dels väldigt praktiskt för att genomföra beräkningar snabbt, men även viktigt för att kunna komma fram till generella lösningsmetoder. Vi ska nu titta på hur man kan beräkna m-värdet när man känner till en punkt på linjen samt linjens k-värde. Vi gör det direkt genom att lösa en uppgift. Vad är m-värdet för en linje som går genom punkten 2, 4 och har lutningen k är lika med 3? För att lösa detta utgår vi från att vi vet att alla linjer kan skrivas på formen y är lika med kx plus m. Detta som vi kallar för räta linjens ekvation. Om vi tittar efter bland den information vi har fått i uppgiften så ser vi att vi redan har k samt ett x-värde och ett motsvarande y-värde. Det enda vi inte har fått är m-värdet. Eftersom vi har en ekvation så kan vi stoppa in alla de värden vi fått i den. Och vi har bara en som är obekant. Och då kan vi lösa ekvationen och få vårt svar. Om vi löser denna ekvation steg för steg som en vanlig ekvation så får vi till sist svaret att m är lika med 2, minus 2. Pausa gärna och kontrollera så att du hängde med på ekvationslösningen. Vi ska nu till sist titta på hur man kan bestämma linjens ekvation då endast två punkter är kända, det vill säga att vi inte får k-värdet från början. Det är egentligen inget nytt vi gör nu. Och det enda som skiljer det åt från det vi gjorde nyss är att vi först måste beräkna k-värdet. Och det har vi ju sedan tidigare en formel för. Vi tittar på hur man gör genom att plocka fram en uppgift till. Bestäm ekvationen för den räta linje som går genom punkterna minus 2, 1 och 1, minus 5. Vi har som sagt sedan tidigare en formel för att beräkna k-värdet. Vi behöver då plocka ut x1 och y1 samt x2 och y2. Stoppar vi in det här i formeln så får vi minus 5 minus 1 delat med 1 minus minus 2. Pausa gärna föreläsningen här och kolla upp så att du hängde med på hur detta fungerade. Kolla också så att du förstår varför jag har ringat in de olika värdena. Så att du kan följa dem genom att se hela tiden vilket värde som är x2 och var det hamnar i formen. Om du inte förstår hur det här hänger ihop så bör du repetera föreläsningen som heter att beräkna k-värdet med hjälp av en formel. Testa gärna även att räkna färdigt k-värdet med hjälp av formeln. Du bör i så fall komma fram till att du får minus 6 delat på 3 och att detta blir minus 2. Nu vet vi vad k-värdet är och vi befinner oss egentligen i samma situation som vi var i den förra uppgiften.
Förutom att vi har två punkter att välja mellan nu istället för en. Det spelar faktiskt ingen roll vilken av de två punkterna vi fått från början som vi väljer, så länge vi plockar både x och y-värdet från samma punkt. Jag väljer nu den andra punkten, den med 1 och minus 5. Vi ska nu sätta in värdena i vår formel. Formeln y är lika med kx plus m, som vi gjorde tidigare. Den information som vi nu vet är att k är minus 2, eftersom vi nyss har räknat ut det. Och eftersom vi valde den andra punkten så vet vi att x är 1 när y är minus 5. Vi kan nu sätta in dessa värden i formeln y är lika med kx plus m. Och då får vi minus 5 är lika med minus 2 gånger 1. Även här har jag använt färgade ringar för att ni ska kunna följa var värdena kommer från. Pausa gärna och se till så att ni har full koll på detta. Nu har vi fått en ekvation där bara m är obekant. Den här ekvationen löser vi precis som vanligt. Minus 2 gånger 1, det blir minus 2. Vi skriver av ekvationen igen. Och sen adderar vi plus 2 till bägge sidor för att få m:et ensamt. Så här. Då får vi till sist att m är lika med minus 3. Nu återstår bara en sak. Vi skulle enligt uppgiften bestämma ekvationen för den räta linjen. Det är enkelt när vi vet vad k och m är. Vi har ju räknat ut att k är minus 2 och att m är minus 3. Nu ska vi bara byta ut k och m-värdet i formen y är lika med kx plus m till just minus 2 och minus 3. Och det gör vi så här. Här ser ni föreläsningens mål igen. Stäm gärna av så att ni har uppnått båda.